Hej, idag så ska vi gå igenom hur man tar bort prenumerationen på papperstidningen när det gäller Rotary i Norden. Då börjar du med att gå på hemsidan och sedan så trycker du på under medlemmar och där står det gå till din profil. Och då trycker du på den. Du kommer till din profilsida och då finns det flikar som man kan trycka på och där ska du trycka på Rotary. När du väl är framme så scrollar du ner och där finns det någonting där det står så här att man ska då redigera utmärkelser och så vidare. Tryck på den, scrolla ner på sidan och då står det längst ner om man kan prenumerera på tidningen i brevlådan eller digitalt. Är det inbockat så innebär det att du får den papperstidningen. Tar du bort den så innebär det att du får tidningen digitalt. Jag önskar dig lycka till!